Förra sommaren en kväll, Lotta, så kommer det fram en kvinna som har sett våra skylt. Vill du vi ska be för dig eller helande genom Jesus? Och säger, kan ni be? Vad händer då? Ja, så jag vill bli frälst. Och det var första gången faktiskt som jag sådär på gatan kom till oss och sa, jag kom hit för jag vill bli frälst. Och det var fantastiskt. Och fick be för henne och vi började verkligen henne på Fyristorg. Och hennes lilla dotter var också med. Sen efter ett år kom hon tillbaka och berättade vad som hade hänt. Jag tänkte jag ville komma tillbaka sen och berätta. Och då berättade hon att hon var en kristen och att hon hade hittat också sina andliga hem. Hon gick till katolska kyrkan på förmiddagen och frälsningsarmén på eftermiddagen. Och hon levde ett gudstryckligt liv. Amen. Det är det vi är ute för, att presentera Jesus. En tisdag när vi står ute på Fyristorg så kommer en man rusande. Vem är det som ber här? Mobiltelefonen i handen. Vem är det som ber? Vem är det som ber? Och så mobiltelefonen, och då pekar alla på mig, det är hon som ber. Jag tror att alla kan be i och för sig, men det kändes väl som att jag var rätt person att ta hand om det här då. Ja, sa han på svenska, att så här är det, min far har fått allvarlig cancer. Och jag pratar med honom, kan du be i mobiltelefonen? Ja, så visst, jag ber. Och han kunde inte svenska, utan han bodde i Iran eller Irak, så det, han pratade farsi eller något sånt språk. Så jag säger, hej, jag heter Hans, förstår du svenska? Och så sa han någonting på arabiska, och så, eller farsi, förlåt. Och så, men okej, okay, jag har lovat att be, så jag ber för honom. Så, alltså, uppenbarligen Guds ande är i det här. Känner Guds ande? Så går rakt in i mobiltelefonen och så någon annanstans i världen. Absolut fantastiskt att vara ute. Man vet aldrig vad Jesus håller på med. Och bara en tisdag så där när vi står ute i stadsparken och vi ber för någon, och så någon har ett kunskapens ord, har du ont i benet? Ja, jag har ont i benet. Be för mig. Sätter vi oss ner och så här, ber. Är du bra? Ja, säger han. Och så går han. Okej. Okay. Jesus, borde inte han ha förändrat sin livsstil? Sagt, ja, jag vill ha Jesus också. Men vi tänker så här. Guds rike kommer över honom. Riket drabbade honom omedelbart och han blev helad. Och han kommer att komma tillbaka i något sammanhang, till någon situation, då Jesus också kommer in på banan. När jag var i hans ålder, han kanske var 17 år, då tänker man så här, eftersom Gud, om man har 17 år då på den tid för länge sedan, då tänker man, Gud finns inte. Och skulle Gud göra ett under, då kommer jag till tro, så tänkte vi. Idag tänker människor, det finns massor med krafter och märkliga saker i det som händer. Och om Jesus gör ett under, ja, det är jättebra, men frågan är om jag ska tillbe honom. Vi är mer som det är ungefär i Indien, i hinduismen. Det finns massor med gudar och makter, vem är starkast? Så idag så är frågan också någonting. Jag ville börja med det när jag var in på bibelstudiet som vi har pratat om i Uppsala. Och det är det att när människor har blivit helade så borde vi omedelbart inte släppa iväg dem, utan säga, hörru du, nu har du smakat lite grann om Guds krafter. Ska du inte också lära känna honom som ger? Alltså förklara vad det är som händer. Och det försöker vi lära oss då, bland annat genom att gå ut och predika, att omedelbart förklara, ungefär som Petrus gjorde i Apostlagärningarna 2. 3. Nej, 2. Förlåt. Tack. Apostlagärningarna 2, vi har haft teologisk överläggning här framme. Vad Petrus gjorde i Apostlagärningarna 2. När den heliga ande hade fallit över människor, då ställde sig Petrus upp när de människorna försökte förstå vad det var som hade hänt. Och förklarade vad som hände.
Ni tror att de här männen, uppfyllda av helig ande som talar levande språk, spanska och svenska och engelska och arabiska och farsi och vad det nu är för språk, den tidens levande språk förstås, mesopotamiska, egyptiska, hebreiska, andra språk de inte kunde. Och så försöker de bortförklara det som man gör snabbt om man inte vill drabbas av Gud. Det här är, och så kom någon på den mest vansinniga förklaring till vad som hände på pingstdagen som går att hitta på. Tänk efter, de anklagade dem nämligen för att kunna tala nya språk därför att de var berusade. Det är så dålig förklaring som man undrar hur de berusade åt att hitta en så dålig förklaring. Har du varit tillsammans med berusade människor? Är det någon som har varit där? Suttit i rum med berusade människor? Man kan säga mycket, men de är inte särskilt kreativa eller lyhörda för saker och ting. Och inte kan de levande språk sådär, bara därför att de blir berusade. Snarare tvärtom så hittar de gamla språk som man inte borde använda om man är riktigt berusad. Så idén att säga att de där männen, de talar språk de inte kan därför att de är berusade, det är så dålig förklaring. Men så är det ju ofta när djävulen vill bortförklara vad Gud gör. Och då säger Petrus: det är inte som ni tror, utan det här är vad som har hänt. Gud har låtit sitt rike komma. Eller hur? Han har börjat slutet av historien genom att sända sin ande. För profeten Joel sa, i den sista tiden, i den yttersta tiden, då ska Gud utgjuta sin ande överallt kött. Och då ska söner och döttrar till den levande guden, de ska tala nya tungomål. De ska profetera. Till och med gamla män ska se syner. Det är bra. Ja, det är mycket bra. Och märkliga tecken ska ses i himlen. Vi lever i en väldigt märklig tid när de orden som har pågått då från pingstdagen, Guds andes kommande, har pågått. Riket har kommit. Eller hur? Genom anden. Genom Jesus. Men det kommer också från framtidens slutfasen. Och Petrus säger, det här är vad ni ser nu. När ni ser Guds ande. Ibland kan man höra kristna säga, vi borde ha en ny pingstdag. Och jag förstår vad de menar. Men egentligen är det lite konstigt sätt att uttrycka sig. Pingstdagen har redan hänt. Och den yttersta tiden är redan inne. Och den har varit inne sedan pingstdagen, så har yttersta dagen pågått. Men Gud håller på att fullborda rikets ankomst fullt ut. Och han kommer. Han kommer! Oj vad han kommer! Man kan tänka sig Jesus hur han... Ja, nu är inte jag bra på att måla bilder, men jag ska verkligen försöka att göra någonting som åtminstone talar till mig. Han kommer! Han kommer över galaxerna! Kan ni se Jesus springa? Han kommer rusande! Sin brud till mötes. Och bruden håller på att förbereda sig. Som alla kvinnor gör inför sitt bröllop. Eller hur? Jag har aldrig mött ett brudpar då inte båda, men förstås särskilt kvinnan, har tänkt på den dagen när hon ska stå brud. Och jag har ju förmånen som pastor och fått vara med och viga människor, många människor i bröllop. Och det är så fantastiskt när jag sitter i samtal och lyssnar på dem. Hur har ni tänkt ert bröllop? Ja, direkt så börjar man prata. Vi har tänkt den och den lokalen, kyrka kanske. Och har ni tänkt på kläder? Och då snabbt avverkar vi mannens kläder. Det går på 10 sekunder. Han ska vara klädd si och så, han ska ha kostym eller frack eller jackett eller vad man nu har. Men sen kommer frågan, hur ska bröllopsklänningen se ut? Hur har du tänkt att ha ditt hår? Berätta lite grann. Ja, och då får man en lång utläggning. För det här är inte tänkt
på en sekund sedan när mannen friade, utan det här har pågått länge. Hon har förberett sig. Eller hur? Hon vet precis hur frisyren ska vara, vilken klänning man ska ha, vilka blommor man ska ha. Oj, oj, oj. Det är genomtänkt sedan år tillbaka. Hon har förberett sig för att hon ska stå med sin brudgum. Och när hon, när dörren till kyrkan eller vad det är för lokal man gifter sig i öppnas och alla tittar på bruden, så visst, jag är likadant antar som ni är, så jag tittar kort på mannen, sen tittar man på bruden, eller hur? Är det inte så? Och också är det så här, bruden, hon, brudgummen ska säga, och bruden, de alla brudpar har det så här, att visst, det får ta ett tag medan man förbereder bröllopet, men det ska också gå fort samtidigt. För nu är det en längtan som driver dem, och det är inte bara bröllopet, utan det är dagen efter och resten av livet. Det är det stora som kommer, eller hur? Det är ingången, men det är också resten av livet. Hur kommer vårt liv tillsammans att se ut? Och det finns i Guds skapelse, så finns det en sån fantastisk drivkraft att vi måste få förenas och vi måste få bilda vår familj och flytta in i vårat hem och där forma vårat liv. Eller hur? Och det finns också i evighetens perspektiv där brud och brudgum ska förenas. Då kommer Jesus rusande sin brud till mötet. Och det är kyrkan, det är Guds folk. Och han har sagt att hon ska vara utan skrynkla, hon ska vara utan fläck, hon ska vara alldeles, alldeles perfekt. Och då tänker vi att det sker då i form kanske av att vi förbereder oss, vi tänker ut på brudklänning och vi tänker ut hur det ska bli. Och så tänker vi, så kommer också resan fram till bröllopsdagen att se ut när Jesus kommer tillbaka. Så kommer resan att se ut, ungefär som ett brudpar som förbereder sig. Men Bibeln talar ett litet annat språk om den resan också. Och den här morgonen så tänkte jag ta er med på, och jag hoppas jag ska lyckas med att beskriva vad jag vill göra nu. För att Nya Testamentet säger det vi sa igår. Riket kommer, Jesus. Tiden är inne. Riket har kommit med Jesus. Vill du se hur Gud är, hur hans himmelrike ser ut? Titta på Jesus. Sådan Jesus är, sådan är Gud. Så är det med Guds rike. Det kommer omedelbart och det bryter igenom. Men det är samtidigt så som jag sa häromdagen, i tisdags, att när kungen träder upp till försvar för sitt folk, så finns det en fiende också som är emot, djävulen, demonerna. Vi har läst om det, vilken makt Jesus och Gud har över dem, över synden. Och Gud har verkligen gjort det som är avgörande för att du och jag ska bli frälsta. Han har dött för oss, han har uppstått och vi har evigt liv om vi tror på Jesus. Ja. Men det är också så att Nya Testamentet säger att riket, när de säger riket har kommit till Jesus, så säger Nya Testamentet också en sak som kan verka som en motsats. Och det är att riket kommer längre fram. Och Jesus är tydlig i det. Om du tittar i din bibel i Matteus 21-25, så får du en undervisning av Jesus själv när han säger, så här kommer det vara när den yttersta tiden fullbordas. Är ni med? Det börjar på pingstdagen och det fullbordas med Jesu ankomst. Men det finns en tid emellan. Teologer talar om det som redan nu, ännu inte. Och den tiden lever vi i medan Jesus förbereder sin brud och han kommer rusande över galaxerna. Åh, vad han kommer sin brud till mötes. Det är fantastiskt. Han rusar för att stå där i ingången till bröllopssalen och bära fram sin brud, så alla änglar och serafim och kerubim och äldste och allihopa i myriaders myriader, de står i bröllopssalen och de jublar över brudgummen. Wow, vad du har gjort, Jesus, du har vunnit bruden åt dig. De kommer att jubla och färgerna och musiken. Oj, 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 oj. Och maten. Och vinet. Wow. Vi får bara försmak här på jorden, men det kommer.
Och så tänk hur länge bröllopsfesten kommer att pågå. Vad vi längtar efter den dagen. Det finns i varje kristen en längtan. I varje människa längtan efter det. Att stå med Jesus. Och så se Fadern och säga, Far, du gjorde det här. Men nu kom ihåg en sak. När Matteus 21-25 berättar om vägen till bröllopssalen. Då talar han om riket som fullbordas. Hur riket kommer. Och så säger Jesus, Matteus 24-25, han säger så här. De första 12 verserna tror jag i Matteus 24, han säger. Riket kommer att göra ont när det bryter fram. Det kommer som födsel av under. Och jag hade förmånen att vara med när Sofia och Martin föddes och min underbara fru Lotta födde barn. Man tänkte så här, om män födde barn, då var det ett barn per familj. Det är det som är säkert. Det här ska jag aldrig gå igenom två gånger. Men vad underbart det är, säger Jesus, när Sofia och Martin är födda och alla barn är födda. Och läggs på mors mage. Och då förgäter sig Jesus kvinnan sin smärta, för hon gläds över att en människa föds. Men den typen av födselvånder, Jesus använder den bilden avsiktligt, den kommer att ske i slutfasen när riket slutgiltigt bryter igenom. Och ni kvinnor som har fött barn, ni vet vad jag talar om, det är en oerhört smärta. Och Jesus säger, så kommer det vara i slutfasen när riket konsumeras. Halleluja. Men det kommer. Halleluja. Men det kommer ur vedermöda, det kommer ur hungersnöd, det kommer ur krig, det kommer ur folkuppror mot varandra. Naturen kommer att göra havoc, vad heter det? Tänk på engelska nu, havoc. Naturen är som den är. Mycket jordfällningar, översvämningar, regn, torka, allt det vi ser. Och det kommer snabbare och snabbare och snabbare och snabbare. Och sen kommer den mannen som reser sig mot Kristus, antikrist. Som förkroppsligar historiens uppror emot Gud. Han kommer att träda fram. Och den tiden kommer att bli svår. Det är svårt att skaffa mat. Och Jesus säger att den tiden är inte riktigt så jättesmart att vara havande. För det blir en förfärlig tid. Alltså, Jesus berättar, det här kommer bli svårt för vardagslivet. Men det gäller att hålla ut. Det gäller att hålla ut. Men allt eftersom tiden går mot sin fullbordan så träder det onda fram starkare. Och det goda träder fram starkare. Jag tillhör dem som tror att Gud kommer att svara på det onda med en genomgripande världsväckelse. Men vi ska inte tro att Guds riket uppenbaras under de här politiska systemen. Det är inte västvärlden och USA eller Sverige eller någon annan västvärldsstat som kommer att bära fram Guds rike. Det är inte så. Utan det finns grundläggande ondska i alla politiska system förstås. Men Gud kommer att komma med svaret och han själv är svaret ytterst. Och han kommer sitt folk till mötes och han kommer att träda fram som kung och han kommer att uppväcka alla människor. Inte bara de som tror, utan alla döda kommer att uppstå och de kommer att resa mot skyn. Och Paul säger i första Thessalonikerbrevet kapitel 4, vi ska läsa det, men det vi skulle läsa, förlåt. Jag har så mycket på mitt hjärta idag. Är ni med? Första Thessalonikerbrevet kapitel 4. Någon är snäll och läser på spanska också, så jag är jättetacksam. Jag ska läsa på svenska först. Vers 13. Bröder, vi vill att ni ska veta hur det går för de som avlider så att vi inte behöver sörja som de andra, de som inte har något hopp. Om Jesus har dött och uppstått, vilket vi tror, då ska Gud också genom Jesus föra till sig de avlidna tillsammans med honom. De ska uppstå allihopa. Alla, vers 13 och 14, kapitel 4. Med stöd av vad Jesus lärde oss säger vi er detta. Vi som är kvar här i livet och Herren kommer
ska inte gå före de avlidna. Ty när Herren själv stiger ner från himlen och hans befallning ljuder genom ärkeängels röst och Guds basun, då ska de som är döda i Kristus uppstå först, och därför ska vi som är kvar i livet föras fram bort bland moln tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Och sedan ska vi alltid vara hos honom. En del använder de här texterna för att skrämma folk. Men det gör inte Paulus. Han säger, ge varandra tröst. Kan någon läsa det på spanska, ni snälla? Det är en jord. Och det betyder att en oerhörd upplevelse återstår. Alla döda ska uppstå. Vi ska möta Jesus i skyn. Vi som lever då, vi kan ju vara med om det här. Levande. Vi kommer att möta honom. Man berättar om Time Magazine, som är en amerikansk veckotidning, att de har redan gjort första sidan. Jesus har kommit tillbaka. Den finns redan färdig för att tryckas direkt när det händer. Och det är ju bra. Vad är det att man missar poängen? Ingen som kommer att läsa Time Magazine efteråt. Men visst. De var åtminstone förberedda. Jesus kommer tillbaka och fullbordar historien. Guds rike har kommit till Jesus. I pingstdagen har den yttersta tiden börjat, men den fullbordas med Jesu återkomst, och då uppstår vi. Jag vet inte om du tänker på sånt, men jag gör det ibland när jag ber. Är jag med Jesus, då jag tänker på hur skulle det vara. Först ska de döda uppstå. Det vill säga gravarna öppnas. Världshaven öppnar sig. Så kommer de döda, ju generationerna kommer att stiga upp över jorden. Guds avbild. Abraham. Moses. Samuel. Hanna. Vad de nu heter allihopa, de kommer uppstå. Mina förfäder. Förmödrar, vad ska kalla så. Våra släkter kommer att uppstå. Tusentals, miljoner, miljarder människor. Och så ser de som lever, ser Jesu ankomst. Och hur den andra bilden då av Guds rike. Det första var, det är redan här. Det andra är, det kommer att fullbordas. Och vi ska se honom. Han träder fram. Och då brukar en del tänka, om det är rund jord, så om du ser det i Sverige, hur ska den som bor i Nya Zeeland kunna se det då? Var inte orolig över sådana detaljer. Jesus fixar det. De kommer att se dem i Nya Zeeland också, och jag också. Men vi kommer att lyfta Herren till mötes. Himlens härskara deltar i detta. Och så lyfts vi upp, och så säger Matteus att Jesus berättar för oss att på vägen in i bröllopssalen så möter vi kung Jesus sådan som han verkligen är. Det står en vit tron där. Och han sitter som domare. Över mitt liv. Över våra liv. Och så bjuder han in fåren till bröllopsmåltid. Men getterna bjuds inte, utan döms till en evig dom. För Gud är rättfärdig. Och då tänker man, ja, men det där, hur kommer det att kännas? Kanske som människor. Inte kan det vara så att Gud skulle döma människor. Men vet du, ingen människa kommer att stå inför Gud och säga, hur kunde du döma mig? Utan var och en kommer att se sitt liv, de val du och jag gjorde. Och vi kommer att stå inför Gud och säga, Gud, du är rättfärdig. Och det är därför allvaret finns här. Det handlar om evigt liv. Det handlar om ett ja eller ett nej till Gud. Och varje människa är inbjuden till härligheten hos Gud. Rikets fest. Jubel, bröllopet. Sången, glädjen, dansen, kreativiteten. Som bara kommer att bli bättre och bättre och bättre. I all evighet.
Och jag har inga ord för det, för jag upphör det här. Men ana någonting, för jag har smakat det när Gud har kommit och mött mig nu genom den heliga Ande. Och det är exakt det Bibeln sen säger om Guds rike. Den säger att det är och det kommer, och det är ingen motsättning. Utan anden är svaret på förberedelsen på riket vi är på väg emot när det kommer fullbordet. Och på vägen dit är anden försmaken. Det här har du i Efesierbrevet kapitel 1, vers 13 och 14. Det säger Paulus, Guds ande är en försmak på det arv som vi har fått som Guds barn. Och vet du, de gångerna när man ser Guds rike bryta igenom i människors liv, på torget i Uppsala eller i Stadsparken, eller nu allra senast när jag såg det på ett alldeles dramatiskt sätt, det var för 2 månader sedan, så bjöd genom Håkan och Erika Gabrielsson, så var jag inbjuden att komma till Nepal, till Kathmandu, till bibelskolan som Håkan berättade om i tisdags. Och jag var där nu i maj och undervisade en vecka i bibelskolan, och så, sen var jag i en alldeles ny planterad församling och predikade. Hur som helst, under lektionerna så hade jag fått förmånen att tala om den heliga ande som person i Bibeln. Och det går ju inte bara att tala om det, utan då måste man ju också göra det som varje kristen gör. När man säger, kom heliga ande in i mitt liv och i vårat liv, i vår verklighet. Kom med försmaken av hur det kommer att vara i himmelriket en dag. Eller som vi ber Fader god kväll i nattvardsbönen. Fader vår, den bön Jesus lärde oss att bedja. Låt din vilja ske nu här, som den alltid sker i himlen. Det är Guds riket, eller hur? När det bryter igenom, och det händer på lektionerna. Så kom heliga ande, så pang var pingstdagen där. Guds ande följer människan. Min tolk börjar tala i tungor, och han som sitter där, du sitter, han kommer från en bergsby i Kathmandu, utanför Kathmandu, som har ett eget språk. Och han säger, kan du mitt språk? Nej, säger han. Ja, men det du sa när du talade i tungor, det var det här, på mitt språk. Och de är 2 kristna i den byn där han kommer ifrån. Och han är på bibelskola för att gå tillbaka och starta en församling. Och Gud talar genom min tolk till honom, rakt in i hans liv. Guds ande faller över människor. Vet ni hur många som blev helade i bibelskolan? Ni måste förstå, den sista bibelskolan i väckelsen i Kathmandu, det Guds ande blåser just nu. Den sista bibelskoleleven som antogs, han hade varit kristen en dag. Så plockar man ledare i Nepal för att klara av väckelsen. Eller hur Håkan? Ja. Och hur de bär sig åt att göra det kan man ju fundera på. Men det funkar. Så vill du bli pastor, kom till bibelskolan. Du blir frälst, fylld med helig ande, och sen skickar du ut. Ja. Och det var vad Geir sa igår. Hörde ni det? Lotta och jag ska dit på tisdag. Och han sa, vi tar med arbetarna, och så blir de kristna medan de predikar. Hör ni när han sa det? Och sen kan du bli ledare. Ja, okej. Ja, vi lever på ett profetiskt ord, sa han först. Och må det hända. Men det är en fart i vad Guds ande gör. För Gud springer oss till mötes. Förstår ni? Det är det som är Guds rike. No, Guds ande är försmaken på arvet. Och när jag står i salen där och undervisar, så får jag kunskapens ord. Att här finns det. För nästan alla här är första generationen kristna. Och de har hinduiska föräldrar och familjer. Och blivit kristna de senaste åren. Och som sagt, en person den sista dagen innan skolan började. Och så jag får kunskapens ord. Att många av dem som sitter här i klassrummet, deras föräldrar har, i okunnighet förstås, men dock verksamt, demoniskt negativt då, har burit fram sina barn när de var sjuka till avgudar, till demoniska, alltså hinduiska gudar, och offrat djur och blod för att de ska bli friska. Och jag säger så här, ni som vill vara med om att befria sig från det, som vet att den
frambärandet har gjort någonting i ert andliga liv och ert liv som har skadat er. Som vet att det har hänt, som vet att det har skadat er, vill ni komma fram. Och fram kommer kanske 15 stycken eller så av klassens elever. Som brottas med effekterna av det föräldrarna förstås gjorde med god vilja. Men det hjälper ju inte god vilja om det är fel. Förstår ni? Det är det som Farao gör med sitt folk. Han tänker att han gör rätt utifrån sitt perspektiv, men det är inte rätt i alla fall. Viljan kanske var möjligtvis var god, men den var syndfull, för den blev fel. Och det är det som händer när människor gör saker utan att verkligen ha ställt sig inför Gud och säger, vad är rätt och vad är fel? De hade gjort fel, föräldrarna, och nu fick barnen betala skörden av detta. Men så gav Gud mig kunskapens ord. Jag sa, kom fram, så står de här. Så säger vi, kom helige ande och befria de här eleverna från det som föräldrar och kärlek gjorde för att få dem botade. Och de vart också bättre. Men demoner var i det helandet. Så kommer Guds ande. Radikalt. Och bryter makten. Och demonerna åker ut skrikande. Och jag säger det skrikande. Och där predikas det inte med stängda fönster. Utan alla ska ju få titta in, som vi sa igår. Eller hur? Så alla hör ju hur demonerna åker åt alla möjliga håll och kanter. Och Guds ande kommer och fyller dem. Och döper dem med sig själv. Absolut fantastiskt. Jag bara stod och tittade på liksom, vad har jag gjort. Kom igen, ande, det var bra bönet. Gud grep, tog över lektionen. Och Guds riket bryter igenom. Och det är en försmak när Gud kommer att upprätta det. Men kom ihåg. Det betyder inte att det är en enkel väg. Förra bibelskolan i Kathmandu så möter jag en... Så ber jag för eleverna en eftermiddag och säger, ni som aldrig har haft en profetisk dröm, vi ska be att Gud ska ge det till er ikväll, i natt. Och så kommer en flicka 18-19 år så där fram på morgonen och säger, Hans, kan jag få berätta vad jag drömde i natt? Och då berättar hon att hon har haft en dröm om att de som klass åkte med en buss ut till en by och skulle predika för människor där. Och när de kommer till det här området där de ska predika, så står det en militärpost där vad heter kommunisterna där? Maoisterna, tack. De står med k-pistar och stoppar dem och säger, som kristna får ni inte komma in här. Och det är verkligheten i Nepal också. Det är förföljelse samtidigt som brinnande väckelse. Så de får inte gå in och predika, utan de står och stoppar dem i drömmen då, vid den här posten. Och de går ut och säger, ni får gå in, ni får vända bussen och åka hem. Och alla går in i bussen, men då ställer sig Jesus framför den här flickan. Och så säger han till henne, också du måste ta ditt kors på dig. Och följa med. Och vi som sitter i klassrummet, vi vet ju att det här är Guds rikets pris, eller hur? Vem har sagt att det ska vara enkelt? Vem har sagt att det ska vara utan kostnad att följa Jesus? Så vad hon berättar för oss är att hon förmodligen kommer att bli martyr. Och ni som har varit i länder där martyrium är en verklighet, ni möter en helt märklig attityd hos de kristna. Ja, det är allvarligt. Men jag ska göra det. Och vi ber för henne, den unga flickan som knappt har börjat sitt vuxna liv. Men hon vet att hon är på väg till ett kors. Men frågan är Jesus värd det? Ja, tillbaka till bilden när riket konsumeras. Jesus kommer tillbaka. Det står att den som kommer in där i bröllopssalen, in i himmelriket och möter Jesus, de... En del, hur nu det går till, det vet jag inte, men en del som kommer ur jorden, uppväckta, en del av oss som kommer med levande, vi kommer ur djup smärta, vi kommer med tårar av smärta rinnande för våra kinder. Och då står det så fantastiskt om hur riket kommer att vara när det fullbordas, för att Gud själv kommer att torka varje tår. Alltså en del tårar överlever döden och uppståndelsen, och de kommer med därför att det här är människor Gud på något sätt
särskilt vill se och visa att jag fanns med i ditt lidande. Och Petrus säger att när ni lider för Jesus skull, då vilar härlighetens ande över er. Även om det är smärtsam passage den sista, så kommer Gud att besvara det. Han kommer att upprätta människor, han kommer att hedra människor, och de kommer att få sina kronor, så att de också kan säga: Jesus, tack för ditt hedrande, men det är du som ska ha all heder. Alla knän ska böjas, alla tungor ska bekänna, även de som döms till helvetet, att Gud är far, Jesus är Herre, och vi böjer oss inför honom. Och de som har fått kronor av Jesus kommer att kasta det inför kungen. Så kommer det slutgiltiga gudsriket att uppenbaras. Så nu har vi gjort tre beskrivningar av gudsriket i Nya Testamentet. Riket har kommit. Riket är nära. Det vi hörde igår och det jag nu antyder, riket bryter igenom när anden kommer som en försmak. Det är den andra varianten. Den tredje, det kommer. Och sen säger Jesus i några liknelser som är viktiga att ta på allvar, att det finns en fjärde dimension av Guds rikes kommande, och det är att det är lite försenat. Och han gör det allvarligt, för han tar det just texterna om när riket kommer långt bort. Han säger, det är som när 10 jungfrur väntar. 5 har tagit med sig extra olja för att vänta ut kungens ankomst. 5 har glömt det, för de tänker det kommer så snart. Och Jesus tar med de här bilderna, de här 4 bilderna, för att vi ska ha en helhetsbild som inte är en motsägelse, utan handlar om att förstå vad som händer. Till exempel när vi lägger händerna på varandra den här veckan. Jag är till och med det som människor har bett för 1000 gånger, 10 000 gånger för mina ögon, jag har problem med dem. Och jag vet inte hur många människor som har bett, de har nästan slutat att be, de som har varit mest uthålliga. För när man ber för en människa som uppenbarligen inte hittills har blivit bra, så kan man lite känna sig lite uppgiven till slut, tänker jag. Och man vet inte vad man ska säga heller när man får förbön. Hur känns det? Jo, det känns jättebra att du ber. Är det bättre? Ja, jag är precis som förut. Och jag klarar av mitt liv med den syn jag har, så det är okej, men... Och jag är så tacksam för alla som ber och vill att människor ska be. Men det är också det här, redan nu och ännu inte i mitt fall. Men däremot den här pojken med benskadan som blev hela omedelbart, som Jesus mötte. Eller de här vännerna i Nepal som Guds ande följer. Eller när jag står och ber för 2 människor, en blir botad och en inte blir det. Hur ska man förstå sånt? Men Jesus själv har gett en bild. Han är kommen. Han kommer att fullborda sitt kommande vid ankomst när Jesus kommer tillbaka. Han är nära, så nära att vi ska pressa in och söka honom för väckelse och Guds andes vind över våra länder och väckelse. För han gör ju det över världen. Kom och gör det här också, Jesus. Och samtidigt, han har fördröjt det, och vi ska ha extra olja. Och Martin Luther hade viset, han sa så här: vi väntar Jesu ankomst, samtidigt så stoppar vi ner frön i marken och säger: vi vill vara som de 5 visa jungfrurna, vi vill ha olja så vi kan vänta uthålligt och plantera äppelträd och potatis och fiskar eller vad vi nu planterar. Men vi bygger också för framtiden och för samhället vi står i. Vi behöver 4 dimensioner. Så här mycket har jag inte sagt på kort tid och länge. Det var sen jag glömt något. Ja, det är bra med att titta på anteckningarna som gäller idag. Vid detta idag. Ett bibelord som är viktigt att notera. Kungen har kommit. Lukas 17:20. Jesus säger: Guds rike är inuti er, står en del i översättningar. Lukas 17:20. Förmodligen så ska man översätta det bättre så här: Guds rike är mitt ibland er. Det är proklamationer av ankomsten. Titta på Jesus, där är Guds rike. Det är Guds rike.
Titta på vem som har makt över det onda. Se hur Jesus befaller demonerna att lämna honom. Och lämna människorna. Hur han svarar Satan. Jesus invaderar deras rike. Och faktum är, i Matteus 8 och 29 så säger en demon till Jesus: har du kommit i förväg för att kasta ut oss? De vet vad som ska hända vid den slutgiltiga ankomsten. Har du, Jesus, kommit i förväg? Alltså riket har uppenbarats. Så när vi kastar ut demoner och befriar människor, så är det en försmak på hur det kommer att bli där det onda kommer att kastas i den brinnande sjön för alltid. Gud kommer att segra, och han bevisade Jesus, riket har kommit. I Johannes 19:30 så hänger Jesus på korset. Den nya tiden har brutit in. I det gamla förbundet så var det vissa människor, Samuel, Jesaja, Jeremia, kungarna, de ansågs ha helig ande mer än andra. Efter Jesu rop på korset innan han dör till fadern, Johannes 19:30, det är fullbordat. Då har löftet om riket förändrats än det som var i gamla testamentet. Det var två saker, sa vi. Gud är kung. Gud kommer att bli kung. I nya testamentet är det Guds rike är. Det är nära. Det är lite fördröjt, men det kommer. Det kommer definitivt. Det är fullbordat. Och vet du, försmaken på det vi är på väg emot är den heliga ande. Jag har sagt det förut, jag ska bara understryka det igen. Alla har fått heliga ande utan mått. Vi har olika nådgåvor förstås, och Gud har gjort en gåvomix. Men alla har fått heliga ande. Vi kännetecknas av att vi följer och leds av Guds ande. Vi kännetecknas av att vi förs av Guds ande. Vinden kommer, säger Jesus. Vad vet du varifrån? Nej, det vet du inte. Men de som är födda av anden, de kännetecknas av att de förs av anden. Ni vet, man vaknar en morgon och så tänker man: det var länge sedan jag pratade med den och den. Och två timmar senare så ringer den personen på telefonen och säger: det var så länge sedan vi pratades vid. Ska vi ta en kopp kaffe, eller kan du prata med en stund i telefon? Eller du ringer upp någon och så säger du: jag har tänkt på dig i flera, och det är märkligt, jag har också tänkt på dig. Alltså vi förs av Guds ande, men också vi kommer in i en situation när vi sitter på en buss kanske och pratar med någon. Och så plötsligt så vet vi bara någonting som vi säger profetiskt till människor. Fast kanske inte tänker att det är profetiskt. Jag bara kom att tänka på en sak. Får jag berätta en historia för dig? Eller, jag är kristen, jag vill bara berätta vad Gud säger om dig eller till dig. Och plötsligt så märker man att Gud har inte bara gjort det genom omständigheter, utan han för sitt folk genom historien på väg till det stora mötet i detaljer i våra vardagsliv. Och det finns liksom inte omständigheter som är utanför Guds rikes kontroll, utan Gud för sin historia. Han för den igenom också i våra liv. Även om vi inte alltid ser eller förstår det, så är han i det som händer. Och han kommer att genomföra sin plan. För Guds riket handlar om Guds herravälde. Ska vi stå upp och be tillsammans?